Idag, igår, imorgon. Det är den 3 april idag. Det är den 4 april imorgon. Det var den 2 april igår. Det är den 5 april i övermorgon. Det var den 1 april i förrgår. Klockan 6 är på morgonen. Klockan 10 är på förmiddagen. Klockan 12 är på dagen. Klockan 2 är på eftermiddagen. Klockan 7 är på kvällen. Klockan 2 är på natten. Idag på morgonen är i morse. Jag sov länge i morse. Imorgon på morgonen är imorgon bitti. Jag ska flyga klockan 7 imorgon bitti. Den här veckan är vecka 13. Nästa vecka är vecka 14. Förra veckan var vecka 12.